Okej, vad är detta? Det här är en skål gjord av tidningspapper som jag har vikt och limmat. Och snurrat runt på något sätt. Ja, snurrat runt varandra. Och limmat fast. Och sen har du liksom förskjutit det lite uppåt hela tiden så att det blir, så att det blir som liksom lite skålformat. Ja. Det här måste ha tagit lång tid. Ja. Har du sett någon sån någonstans? Nej, eller hur kom du på? Jag har sett vissa, men inte riktigt på det här sättet. Nej. Jag har sett så här fast ett stort fat. Just det. Som inte har varit så här uppåt. Just det. Men då tänkte jag att jag ville göra något nytt. Så då gjorde jag en skål. Vad ska man kunna ha i den här skålen? Man kan ha lite allt möjligt. Man kan ha godis, vindruvor. Man kan lägga så här, om man vill att det så här, inte ska vara smutsigt, så kan man lägga lite så här plastfolie inuti. Just det, som skydd. Ja, så att man inte dels smutsar ner skålen eller smutsar ner maten. Fitt. Annars kan man ju ha typ pärlor eller någonting. Ja,